Pour eux, tiens, ça y est, il y a Frida. Vite. Är alla med? Ja. Fråga två. Vilka vann herrarnas fotbolls-VM 2010? Nu kommer han igen. Stad! Här är vårt gamla stad. Vilka grupper? Tydligt. Ja. Svåra frågor, du vet. Ja, det kommer ännu svårare. Cristiano Ronaldo. Lionel Messi och fråga på just den här. Men jag tror att någon har planterat den och skapat en story. Jag tror att två.